Hej, jag heter Anders Jansson och är kyrkvärd här i Västeråkers församling. Jag hälsar er välkomna till julotta som ni ska fira här idag. Hoppas ni får en fin gudstjänst tillsammans med oss. God jul önskar jag er ifrån Västeråkers församling. Se, jag bär bud om en stor glädje. Halleluja. En glädje för allt folk. Halleluja. Idag har en frälsare fötts åt er. Halleluja. Han är Kristus Herren. Halleluja. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Så som det var av himmelsen, nu är oss den vara från evighet till evighet. Låt oss bedja. O Gud, vår Herre, du som till vår frälsning sänt din son, din härlighets utstrålning och ditt väsens rätta avbild. Ge oss nåd att öppna våra hjärtan för honom, så att vi en gång fria från synden får vara hos dig i himmelen.
Genom din son Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som är dig Fader och Helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Amen. Så lyssnar vi så till den första läsningen på juldagens morgon. Så är skrivet hos profeten Jesaja. Det är folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds vid skörden. Som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska, bryter sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöven som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given, väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsförste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns, för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas i makt, med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herrens Sebaots lidelse ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så skriver aposteln Paulus. Erkänt stor är vår religions hemlighet. Han uppenbarades som jordisk varelse, rättfärdigades som andlig, skådades av änglarna och förkunnades bland hedningarna, vann tro i världen och togs upp i härlighet. Så lyder det heliga ordet. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Lyft så er hjärtan till Gud och hör denna juldags heliga evangelium. Så skriver evangelisten Sankt Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er, att ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där, tillsammans med ängeln, en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjd mot Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sade herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta." De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka, prisade och lovade Gud för vad de fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jag vet inte om ni gör det ibland. Jag gör det lite för ofta. Nämligen att man sitter med sin telefon efter man har tittat på något viktigt mejl eller sms. Så kommer man in på något av de här sociala medierna eller kanske på Google eller så. Och sitter man och slidar bland olika klipp. Ibland, så för det mesta, så är det ganska ointressant. Om man har försummat 30 minuter av sitt liv eller kanske ännu mer ibland, som går helt om intet. Ibland så dyker upp intressanta saker också. Och så var det för mig när jag skulle förbereda den här prediken. Så ni märker så att jag slidade då på telefonen när jag skulle förbereda. Men det dök upp det här ett klipp från en film som jag har sett säkert minst 10-15 gånger säkert. Stjärnans krig 1977. A New Hope, den första i Star Wars-trilogin. Och det här klippet som jag då såg på Facebook var från filmens början, och den goda sidan är under attack från det onda imperiet. Man hör laserskotten, och så ser man hur de onda då ska borda det här skeppet där de goda är. Och då får man se en inzoomning på en av hjältarna i filmen, nämligen prinsessan Leia, som böjer sig ner för att spela in ett meddelande, ett nödropsmeddelande till en god vän hon hade. Hon ska spela in det till en robot som ska skickas iväg till det här solsystemet där han var. Och det där quotet, som det heter på engelska, det här citatet, det är sån här
klassiskt citat som tydligen återkommer ibland många som är intresserade av film. Hon säger till roboten då, den meddelandet som ska läsas upp: "This is our most desperate hour. Help me, Obi-Wan Kenobi. You are my only hope. This is our most desperate hour. Help me, Obi-Wan Kenobi. You are my only hope." Obi-Wan var alltså den personen som skulle kunna vara hennes enda hopp. Men det som fick mig att tänka till var just det här: "This is our most desperate hour." Det kanske det inte är, men det kan ibland kännas så när tiden som är. Nu när 2020 närmar sig sitt slut. Ett år med pandemi. Det känns som att året nästan har försvunnit nästan. Året liksom försvann. Vart tog det vägen? Ett år utan körövningar. Ett år utan att träffa släktingar. Ett år många inställda lektioner. Ett år för många företag som gått konkurs eller i vart fall är hotade. Ett år där många är oroliga för sitt liv och sin hälsa. Och ett år där faktiskt också många känner någon som också har gått bort för tidigt på grund av den här pandemin. Men som det inte vore nog med det, så känns det som att det är mycket annat som är på tok i samhället. Det är gängkriminalitet, det är skjutningar. Det verkar vara som att polariseringen pratar man om. Att avståndet mellan olika grupper, olika, om man tycker olika, att man som dras ifrån varandra. Att det kittet som håller ihop samhället, att det verkar vara i gungningen på många platser. Inte bara i USA, utan kanske också i vårt eget land. Att det är svårt att hitta det här goda samtalet, den goda diskussionen mellan olika ståndpunkter. Och dessutom så tycks det som att vi lever i ett kylskåp. Ljuset syns aldrig. Det var en månad sedan som det var solen lös. Och allt det här ihop på något sätt kan verkligen kännas som att "this is our most desperate hour". Så kan det kännas. I mörkret så hade Leia sitt hopp till den här Obi-Wan Kenobi som hon kände. Och som visste skulle kunna hjälpa. Kanske inte henne, men situationen som var. Och den frågan till oss är: var sätter jag mitt hopp och min tillit någonstans? Vilket är mitt hopp? Till vem ropar jag ut min nödsignal till? På vad bygger jag mitt liv på? Filmen hette Star Wars: Stjärnornas krig, och undertiteln var A New Hope, ett nytt hopp. Och det är det som jag tänker också julen handlar om, ett nytt hopp. Hopp som ju är mer än bara en känsla. Hoppet är någonting som vi kan känna, liksom ett riktigt hopp, är någonting som vi känner djupt inom oss. Liksom som går ner i vår existens, i vår varelse, som gör att vi kan leva livet och möta nästa dag och nästa år och inte bara känna att det blir mörkt eller meningslöst eller bara så här. Hoppet är någonting vi behöver för att leva. Och att vara människa, tänker jag, att ha just hopp. Hoppet är det sista som överger människan, som säger. Men vad har jag mitt hopp någonstans? Vad grundar mitt hopp till? Oftast så, och det är väl det som är tragiskt, att vi har vårt hopp och vår tillit kanske på fel plats. På saker som inte består. Och som riskerar att göra oss besvikna. Och som gör att vi kommer i kris. Det kan vara drömmar om framtiden. Det kan vara att vi drömmar att hitta den rätta partner att leva livet med. Eller det kan vara att hitta jobbet med stort J. Eller att ordna den där inkomsten som gör att
Och varsågod, nu ordnar allting upp sig. Eller det kan vara att få ett barn. Eller barnbarn. Vi sätter oss upp till olika saker runt omkring. Det kan vara bra saker. Men kanske inte att bygga ett hopp till. För det kommer att göra oss besvikna. För det blir aldrig perfekt. Inte ens julen blir perfekt. Även fast vi har tänkt ut allting innan och gjort inköpslistor och gjort våra planer. Det blir inte perfekt. Och livet blir inte perfekt. Jag tänker att vi behöver ett nytt hopp. A new hope. Ett hopp som är utanför mig själv. Någonting, ett hopp att leva i. Att vara i. Och det är det som också är julens budskap. Hoppet som ges oss Jesus Kristus. Och som Jesaja förutsade i sin profetia. Fredsförste. Han som kan ge liv i det som är mörkt. Ljus och liv. Inkarnationen heter det på ett fint språk. Fint ord. Guds människoblivande. Det ger oss ett hopp som går ut över oss själva. Broder Roger, han var munk och grundare av klostret i Tessé som många ungdomar åkt till. Och där många ungdomar samlas för att flera tusen ungdomar samlas varje dag. Och de åker dit vallfärda från Polen, från Indien, från Sverige. Och så samlas man där just för att få dela hoppet tillsammans. Hoppet om en ny framtid. Hoppet om en ny värld. Hoppet för mitt eget liv. Han sa, broder Roger, källan till hoppet är Gud. En Gud som aldrig kan göra något annat än älska oss. Han slutar aldrig att söka oss. Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan. Han har gett oss den helige ande som pant. Det kristna hoppet handlar alltså inte bara om att se fram emot någonting, mot himlen eller så, eller vad det kan vara. Utan det handlar om att ett hopp som det håller att leva och bygga sitt liv och sin vardag på. Och som ger oss mod att både vara kvar i det som är, men också kraften att kunna ta ett steg fram och se framåt en framtid i mitt eget liv, men också för världens liv. Så alltså får vi göra som prinsessan Leia. Vi får spela in vårt meddelande, vår anropssignal. Och så får vi rikta den till den Gud som kan ge oss hopp i livet. Vi får rikta vår signal, vår bön till han som blir människa, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi stämmer in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen.
har en kollekt via Swish idag, och den går då till julinsamlingen och Svenska kyrkans internationella arbete, ACT. Och Swish-numret, det kan ni se på skärmen. Vi sjunger så psalm 126. Himmelske Fader, vi prisar dig för att du så älskar världen, att du har sänt oss en enda son, Jesus Kristus, och låt honom bli vår broder och frälsare. Vi tackar dig för din närvaro i vår värld och ber, släck hatets brand som driver folk och stater till krig med varandra. Du som är Jesus Kristus erbjuder oss människor frid och fred. Låt försoningens evangelium läka alla sår och gör oss villiga att dela jordens tillgångar med varandra. Vi ber dig för vårt land och vår bygd. Hjälp oss att se de människor i vår närhet som behöver vår omtanke. Vi lovsjunger dig för din närvaro i din heliga kyrka och ber. Låt din kyrka stifta fred där oförsonlighet råder. Förmedla tröst där sorg råder. Ge glädje och hopp där uppgivenhet och förtvivlan råder. Gör också vår församling till ett hem för kärlek och upprättelse. Vi prisar dig för din närvaro i våra liv och ber att du ska låta oss växa och mogna i vår tro. Hjälp oss att leva så med varandra att vi får vara tillsammans också hos dig i himmelen. Vår Herre och Gud, du är hos oss och verkar ibland oss. Vi tillber dig och ära dig, som genom Jesus Kristus lärt oss att bedja. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren.
oss mot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och han vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och han giver frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
Och med de sista tonerna så får vi önska varandra en riktigt god jul, både för dig som varit med här i kyrkan idag och för dig som har lyssnat på den här gudstjänsten vid ett annat tillfälle. En riktigt god jul.